Tornedalen för 50 år sedan i Haparandabladet lördagen den 16 december 1950 stod följande att läsa. Stor smuggelhärva vid gränsen utreds för närvarande av Haparandapolisen. Polisen i Haparanda har för närvarande under utredning en större smuggelhärva i vilken huvudmännen är en vojakalabo och en bodensare. Dessutom har en del andra personer också hörts av polisen. Det rör sig om utsmuggling till Finland av ett tiotal räknemaskiner, 100 par nylonstrumpor, parfymer, 40 000 rakblad och 124 bandyklubbor. Allt har jag smugglat som var värt en slant. Hästar och kor och en gammal tant. Månens sken på darriga ben har jag färdats i timman sen. Rostiga bilar och billigt kött. En gammal gullstol som tiden har dött. Ljudet har åtagit än en sån. Ska jag klara det än en gång? Joppari olemia kuljele. Salassa polkua. Urta te mustivat jälkiä, ja naakivat rantoja. Joppari olemia laulele, väylälle virrassa. Laukku on täynnä kampeita, ja polttava kirkasta. Visst har det hänt att jag blivit fast och tullen beslagtagit all min last. Men då har jag skramlat i bötespäng och sen bara på det igen. Nog har jag provat på vanligt klok, men efter en vecka så fick jag nog. Det är mycket i livet som lätt blir en last. Har man börjat så sitter man fast. Det är mycket i livet som lätt blir en last. Har man börjat så sitter man fast. Joppari ole mia kuljele, salassa polkua. Hurtat ne uskivat jälkiä, ja naakivat rantoja. Hey! Joppari ole mia lauleen, väylälle virrassa. Laukku on täynnä kampeita, ja voltava kirkasta. Det här var en nyskriven sång om smugglandet mellan Sverige och Finland. Är det någon som inte har smugglat? Nej, det ser ni. Det berättas om de här tulltjänstemännen som fanns då på 30-40-talet. De riktiga tullarna, vi hade någon sån här nyss. Att de var oerhört nitiska. Och därav hatade. Kanske inte alla, men en del i alla fall. Och jag tror att det berodde mycket på att de hade provision på varje smugglare de fick fast. Så det gällde att inte vara lat, utan att ligga i sig under en ben. Avsevärt slant. På min tid, i mitten på 70-talet, då var det på ett helt annat sätt. Då åkte vi över i Kolari, precis ett par mil norr om Pajala. Och handlade saker i Finland. Där är det någon som har åkt över i Kolari och handlat. Där har vi lite försiktigt. Det är inte något man vill säga. En liten år då. Ja, då vet vi vad vi pratar om här. Man åkte dit och köpte det som var billigast för tillfället. Och jag minns en gång, jag vet inte om ni som var med då. De sålde sådana här mjölkpaket väldigt billigt. Det var mjölkpaket som var som en sån här plastpåsar, som rispåsar. Innan de här hårda tetrapacken kom.
kunde man köpa, och sådana köpte de hemma i byn då. Och sen kom de på att man kunde virka sådana här runda mattor av de här, man kunde klippa som trasor av de här plastpåsarna och virka trasor av dem där. Det blev ju precis det här Tornedalf då, bara grova svarta färger så där. Och det där blev som tävling i byarna. Hemma i våran by, Perevara, där blev de tävla tanterna, vem som kunde sticka mest sådana där. Billigaste mjölken var sådana här skummjölk, så de köpte man liksom en oerhörd mängd sådana här skummjölk då. Och vi grabbar, vi fick dricka den där skummjölken hela dagarna. Jag har inte hämtat mig än nu från det. I alla fall, om man hade varit och handlat, det var vackert väder, man skulle över tullen vid Kolari. Var det vackert väder, då kom tulltjänstemannen ut och kollade, man vevade ner rutan och frågade om det fanns något att deklarera, och det fanns det ju inte. Men var det riktigt, riktigt eländigt väder, det var regnigt, blåsigt och så, då satt de i tullhuset. Kom man till gränsen där och skulle passera, satt de i tullhuset och så var det ett stort, stort fönster där. Och därifrån gav de liksom klartecken om man kunde köra över. Det blev som en sån här vink, liksom att, varsågod, åka över. Och ett minne som har fastnat i mitt huvud, en bild som där, det var en sommardag, det var vardag. Vi skulle passera, vi hade varit ute och handla, så kom vi, det var vackert väder och varmt, vi skulle passera och inte en tulltjänsteman kom ut. Vi tittade upp mot fönstret och tänkte, han sitter väl där, men nej, ingen fanns där heller. Minuterna gick där och min pappa som var försiktig av sig, han ville inte passera tullen innan han hade fått klartecken. Och morsan satt bredvid och vi två grabbar satt i baksätet. Och till slut så härskade morsan till och så sa han att ta tuta sitte! Du kan väl tuta i alla fall? Och pappa ställde sig på tutan och vi grabbar tittade mot fönstret och det började flyga pärmor och blanketter och papper och i luften där. Och uppreser sig en yrvaken tulltjänsteman. Det tar några sekunder innan han förstår vad han är. Då ler han lite och så lyfter han armen så vinkar han. Varsågod och vi små grabbar vinkar tillbaka. Ja, sen moralen är att så kan det gå när man får månadslön.